Och där var det slut. Har vi något? En varm applåd för det. Ja. Det var ingen, kom ingen gissning här från laget över tiden. Har du något svar? Har du något svar? Jag kommer inte ihåg. Nej, det är inte lätt. Det var faktiskt mer skohorn alltså. Mer skohorn säger de från laget här. Ja, vi kan inte undra igång rätt svar. Det var ju Britney Spears vi hörde med One More Time. Ja, den kan du igen. Ja. Det kanske inte är någon låt att lyssna på till vardags, Lars. Ja, den är mycket, mycket nyare än Ulla Billqvist som jag sa. Ja, vi får se om det blir Ulla Billqvist i nästa låt här. Vi Och vad heter den? Vad heter låten? Guld i USA. När vi gräver guld. När vi gräver guld. Och vilka har gjort den? Nu ska vi se här. Yes. Niklas Strömstedt och ja, det var två till. Han sa det väl där, tyckte jag. Ja, precis. GES med När vi gräver guld i USA. Till slut tog ni det där när refrängen kom. Det var kanske lite långt in så där. Men bra och starkt att ta det. Och bra nynnat också av Lars. Nu har vi en låt kvar och jag tror att den här kommer gå av alla farten. Här kommer den. Ja, härligt jobbat. Det blir ju faktiskt 4 poäng. 4 poäng av 6 möjliga i den här grenen. Och efter en, om jag får säga det, lite knackig start där med Britney Spears, så kommer du verkligen igen, Lars. Ja, tack för det. Den närmar sig ju den ålderskategorin också som jag var inne där. Precis, vi stegrade successivt. Ja, ja. Ja, det var första momentet i vår trekamp. Nu är det dags för kärnskrottning. 1, 2! Oj! Fick vi nedslaget för den? Jajamän, det fick vi. Vi har ju en producent med oss här, Annika Andersson, som är med och hugger där kärnan landar. Vad säger du, Roger? Ja, det var oerhört bra, men hon har ju legat på träningsläge i körsbärstålen. Nu står hon i körsbärstålen, och nu tuggar hon frenetiskt bort till fruktköttet för att ladda den. Oj, den var snarlik den första. Ja, jag tror att den landade vid konan precis där innan där, så den första var nog faktiskt längst. Men det var på året. Hon är Sveriges enda kärnskottare som kör med bakskruv.
ska vi se här. Hon laddar för sin tredje. Tjena. Alltså mitt ögon var bättre. Det var så snabbt så det var svårt att se vart den landade någonstans. Men vi har koll på detta också. Nu får ni vara med där borta, för nu kommer fjärde kärnan. Oj. Ja, det var... Nu får ni vara med här, för nu kommer sista kärnan. Det är lite svårt att se vart de landar, så ni får hålla ögonen öppna där borta. Så det blir bra, så sista här nu. För det är banne med rekord på gång här. Billy Batong i Linköping, nu får du hålla öronen nästa där. Nu kommer femte kärnan. Nej! Den blir inte riktigt, men en varm applåd för kärnforskningen. Både uppvärmningen som gjordes. Uppvärmningen är stuga och... Nu kommer det in en hel kasse här med skolor. Och böken bara växer. Det är inget fel på engagemanget här i kommunen. Absolut inte. Det finns ju lite tid på. Det gör det verkligen så. Och en på var arm. Och vi har tidräknaren redo. Kör igång, klara, färdiga, gå! Kom igen, Roger! Och publiken med! Publiken med bra och han jobbar frenetiskt med motstånden med. Oj. Och han hade sprungit med han som har sprungit från i sol. Men vi står här på samma ställe samma. Han har satt steget som flyger, men han tog av den i egna händer. Slutresultat. Det har ju varit väldigt bra uppslutningar på torget i Götene idag och det har kommit in riktigt mycket skohorn. Nu undrar ni säkert hur många det har blivit. Det vet jag. Ni behöver alltså för att komma upp i ledning så behövdes det 905 skohorn. Men det finns ju också andra kommuner att slå och för att till exempel slå Lidköping så behövdes det över 315 skohorn. Vad tror ni? Har ni slått Linköping? Ja! Tror ni att ni har slagit Essunga också? Ja! Ja, det var lite mer tveksamt. Jag kan berätta att ni har fått in 540 skohorn. Det är ni... Ska ni vara riktigt nöjda med, för det gör att ni får totalt 564 poäng. Och det gör att ni hamnar på en hedrande fjärde plats. Ni slår Grästorp Lidköping i våran tabell. Bra jobbat! Då ska vi höra ytterligare ett musikstycke, varsågoda. Ska vi hämta?
det sista.